står, ljuset tänds. Det är Mikael Apelgren. Hur går det nu, Mikael? Ja, nej, det är mycket nu i början när man kommer ny så här till klubben. Så att, men det är kul. Det är kul. Vad är det ni ska göra nu i helgen? Du kan berätta lite grann. Nu blir det en träningsturnering i Karlskrona. Så vi behöver ha lite matcher tillsammans för att lära oss lite vad vi behöver jobba med. Det är så, det skiter om du vinner eller förlorar. Det är mer att säga, det här behöver vi jobba med. Det är lite ett ljug också, för att det är tråkigt när man förlorar. Men, eller hur? Men självklart så i det stora hela så är det det handlar om, att vi ska lära oss grejer. Men när man väl står där så är vi tävlingsmän. Det är ju inte långt kvar nu. Nej, så pass. Så det börjar närma sig, så det känns faktiskt kul. Vi har hållit på här en hel coronavår och tränat ihjäl oss. Så att det är kul att tävla, det är faktiskt därför vi håller på med det här. Hur känns det när man är på så här lång, och även man får träffa inte andra människor, utan man tränar och tränar och tränar. Känns det som att vi är det enda handbollslaget i hela Sverige? Ja, men nästan så. Och så undrar man, och så är man nyfikna lite på vad alla andra gör. Och det har varit en väldigt speciell tid, men ja, man kan ju inte åka och titta på varandra. Man kan inte scouta eller titta eller följa något annat lag. Nej, så att det har varit väldigt, väldigt speciellt. Det sköna är att som tränare då, att när man inte spelar några matcher så är inte alla så sura på tränaren för att man har bänkat dem. Så att alla har varit glada och nöjda hittills. Nu börjar det roliga jobbet för dig. Ja, nu börjar snacket i kulisserna om tränaren. Ja. Det får man köpa. Eller hur? Ja, det är en del av spelet. Ja, men alltså, man märker på killarna när man har intervjuat dem. De är väldigt harmoniska. Det är ett harmoniskt gäng då. Jag är lite partisk i frågan, men jag tycker också det. Ja, men jag känner också det. Det är liksom att det är... Jag tror det kommer gå bra i år. Jag får den känslan. Jag med. Ja. Så att... Ja, vi hoppas på det, va? Ja, det finns mycket som är väldigt bra av det. De har byggt upp i många år. Det är väldigt mycket bra människor. Men du själv då? Vad har du för tre saker på din bucket list i livet? Ja, vad fan. Du kan nämna tre saker, va? Ja, det kan man göra. Men kan man det då? Det här är ju liksom... ska jag svara politiskt korrekt också? Jag är ju tränare. Det behöver du inte göra. Nej. Det gäller dig nu personligen. Ja, fan vad svår fråga. Gå på månen eller... Det är sådana grejer. Ja, precis. Då är det frågan om jag vill gå på månen. Det är väl i så fall en tvärtom då, att jag inte har lust med det. Nej, men i så fall så är det väl att... Tråkigt svar kanske, åka resa till något lite annat speciella länder. Jag och min sambo har hållit på och snackat länge om att det vore coolt att åka och besöka Nordkorea. Bara för att vi tycker att det är så jävla spännande med allt vad det är. Så det kanske man skulle kunna beta av som är lite annorlunda. Och då menar du att jag ska komma på två punkter till också. Det ser jag på dig. Går det bra? Ja, bilen går bra också. Ja, går bilen bra. Nej, då vill jag brottas med vithajar och så vill jag bada med delfiner. Du gillar vatten. Det ja, det finns väl... Menar du att sänka sig ner sådana här bjur då med vithajarna? Ja, det tänker jag. Annars blir det svårt. Det blir lite svårt. Annars, du har väldigt höga tankar av sig själv. Ja. Men då väljer du godis eller chips? Då väljer jag nog chips. För att godis står alltid hemma hos oss hela tiden. Ja. Så blir man bara tjockare och tjockare. Eller hur? Chips till vilken film? Då väljer jag att se... vilken film tar vi då? Då tar vi American History X, om vi ska ta någon gammal klassiker. Edward Norton, yes. Som är väldigt bra skådis. Jag gillar den. Nämn någon annan bra skådis du tycker som du... En annan bra skådis så vill jag väl slå ett slag för... Fan, det här var jag dålig på. Nu tar du mig lite på sängen. Då tar vi... Jag vet inte, men jag har alltid gillat Marie Rickardsson. Som jag spelade med sist. Jag har jobbat med henne. Ja. Ja, senaste uppsättningen gjorde. Är hon duktig då? Hon är duktig. Och framförallt är hon supertrevlig. Ja. Och hon har ingen aning om vad handboll är. Okej, men då får jag byta skådis? Ja, det är lugnt, det är lugnt. Jakob Eklund, nu har ju tyvärr upptaget här, så att... Men jag tror vi räcker här. Härligt. Tack ska du ha. Tack så mycket.